Vi ska prata om någonting annat. Ja, ikväll så är det en ny dramaserie som börjar på TV4. Den heter Syrro. Ja, och det är faktiskt första gången på den här kanalen som vi har en svenskproducerad sjukhusserie. Ja, vi har med oss fyra stycken skådespelare som är huvudrollskaraktärerna. Fyra sjuksköterskor på en akut- och traumaavdelning på ett storsjukhus. Kolla på en scen. Var anmäler man maktmissbruk? Prova papperskorgen. Vem är det nu då? Holmström. Ja, vad ska man göra? Om anmäla honom. Typ strejka. Eller låsa in honom på hans älskade kontor. Du kommer att vänja dig. Du, är du gullig att ta den här tröjan? Ja. Jaha, då har vi ett ljumskbrock då. Nej, men har ni sett vem som ska operera? Kan det vara självaste överläkaren? Vad är det gott? Hoppas hon kommer ihåg vad instrumenten heter den här gången. Får jag en sån där en Babcock? Babcock, just det. Jag brukar tänka på Babsans kock, men det hjälper ju inte. Och med de scenerna ur nya Syrrorna så har vi faktiskt fått skådespelarna i soffan. Vi är som i skolan med mina små barn och så säger vi hej till... Celie. Maral. Tanja. Jeanette. Som är... Iris. Julia. Malin. Karina. Tack. Jag känner att vi först tänkte så här... Jag bara, vem är jag? Jag behöver det, jag ville kolla. Lite så. Lite så. Berätta nu om den här sjukhusserien. Vem vill ta på sig den lilla uppgiften, Netta? Den lilla svaret. Ja, men det är en sjukhusserie som har fyra sjuksköterskor i huvudrollen. Och det är väl det som är det unika med den här. Den heter ju Syrror. Man kan tänka att det är systerskap. Man kan också tänka att det är någonting som man använder i dagligt tal. När vi gjorde praktik på Danderyd och Sös så sa de så här, ja, men det, han är opsyra, hon är narkossyra. Så att det är liksom en dubbel mening i det här. Men det bygger liksom, det som är fint tycker jag, det är att de här inte är, de är tillsammans, de peppar varandra. De har liksom inte intriger mot varandra. Aha, okej, okay, men vem är vem? För det finns misstänkt att det är olika karaktärer. Mm. På några, med några få ord, vad är din roll? Få ord, jag är yngst. Kanske en mer frågasättande, lite stökigare. Ja, men yngst skulle jag säga. Ja. Och ny på jobbet. Ja. Det är ju också... Maral? Jag är den liksom lite mer konservativa som lever mer av det här svenssonlivet kanske än vad de här gör. Lite mer traditionell och könstraditionell också. Okay. Mm. Och lite perfekt på något sätt. Om jag nu har läst rätt när jag har läst på. Hon vill gärna vara det. Ja, verkligen. Du då? Ja, men hon är nog lite mer bohemen. Hon är väldigt empatisk. Kan inte riktigt stänga av. Vilket gör att hon hamnar i trubbel. Men den snälla, varma. Mm. Och vem är du? Jag är Karina som då är ledningssköterskan. Som är lite spindeln i nätet kan man säga. Mm. Som har... mer kontroll på sitt liv på jobbet än vad hon har hemma, kan man säga. Ah, vet ni vad, jag skulle nästan gissat på era karaktärer om jag tittat på er, hur ni ser ut och hur ni sitter. Jag bara säger det, jag vet inte varför jag säger det. Så är, bara det, finns det? Ja. Är det sant? Det hade kollar... inte jag. Nej, okay. Jag känner mig inte så traditionellt. Ja, kanske. Vi kollar på en scen till så får vi se om vi kommer lite närmare. Ja, spännande. Nej, jag sitter hemma med min underbara familj bara. Nej, men jag har ändrat mig så jag kommer inte komma tillbaka för jag trivs så bra här hemma. Hej då! Hej Karina. Ja, absolut. Jo, absolut, det hinner jag. Okej. Okay. Jag ska åka till Nordnorge och hämta ett hjärta. Va? Vilken första dag, va? Wow. Vems hjärta ska du hämta? Till och med jag får rysningar. Wow, ska du? Ja. Åka till Nordnorge och hämta ett hjärta. Vad vill serien berätta? Den vill skildra sjuksköterskor alltså på ett traumasjukhus. Alltså visa lite grann hur det är att jobba så. Men det är också det här att visa att det finns, det är en sån tacksam miljö. För att det är liksom, på ett sjukhus så händer det ju allting. Du har ju glädje, sorg, du har ju viktiga händelser. Och det här hur man bemöter patienter i ett sånt läge. Sen så är ju dramaproduktion känns ju som det som börjar bli, alltså som är allra störst just nu. Jätteroligt. Ja, men det är ju fantastiskt roligt. Men hur ser den här dramaserien ut? Vad är det liksom, hur många avsnitt kommer vi kunna se? Hur länge kommer den pågå? Ja, men vi har gjort 20 avsnitt, 2 säsonger.
Och som vilken serie som helst så, så växer den på en. Liksom. Allting ska etableras i början och så. Så att det blir en serie som jag hoppas kommer verkligen så här växa som en stort träd. Lite tålamod i början alltså för att lära sig någonting. Ja, men det är fint med huvudkaraktärer. Det tar liksom lite tid att etablera. Så man, ska liksom, man hoppas att man ska vilja hänga med oss och liksom verkligen vilja se hur det går vidare. För det är ju mycket vårt privatliv också. Kärlek på lasarettet är det ju också. Men jag är nyfiken på, kommer det gå 2 säsonger, 20 avsnitt är inspelade. Går det bra så gissar jag att ni kommer fortsätta spela in. Mm. Kommer det gå en gång i veckan eller hur kommer det sändas? 10 på hösten, en gång i veckan. Men har vi tålamod att vänta? I men 10 veckor, vi som bara vill liksom... Jag har inte tålamod att vänta. Jag vill se alla avsnitt. Jag vill se dem. Vad händer sen? Vad händer sen? Och då har ju vi spelat in intensivt i 6 månader. Och vi sitter ju och bara, kan jag få se 4:an? Jag vill se vad som hände. Och så var det manussituationen också. Man bara, vi måste läsa vidare. Måste se. När börjar den visas? Har ni koll på det? Ikväll. 9. Och vi måste få säga, vi visar ju den för sjuksköterskor, alltså riktiga sjuksköterskor i måndags i Göteborg. Ja. Och vad sa du? Och fick väldigt bra respons. Det var jättefint. Ja. Så det var kul. Mycket, vad skönt. Innan ni går, jag har en fråga. Jag har ett sår på handen här. Ser ni det? Plåster. Inte plåster, säger jag. Men ska man ta bort en sån här skål? Ja. Är det här 117 eller vad det är? Ring dit. Eller bara skärp dig. Tack för att ni kom. Ja. Ja. Eller var tyst. Dagens